Jag är igång igen. Yes. Det här nu är det avsnitt 4 på riktigt. Blir det? Är inte det avsnitt 5? Kolla bara så att det är med. Ja, jag tror det är avsnitt 5. Men femte nya inspelningsplatsen. Sitter vi hos Jens. Som är med oss här också i soffan. Hallå grabbar. Det finns inga kvinnor som lyssnar om det skulle... Exakt. Förmodligen om det är någon som lyssnar så kan det väl nog vara en kar eller en man. Utan att vara sexistisk så känns det liksom att det är så det är. Jag vet faktiskt två män som lyssnar. Ja, men vi har en kvinna. Jag vet att mamma lyssnar på den. Pappa lyssnar inte på den om någon. Men mamma gör det. Okay. Men han lyssnade bara första avsnittet då. Ja, precis. Sen gav han upp. Ja, han fuck this shit. Men mamma lyssnar, morsan lyssnar på alla avsnitt. Hon ringer till och med och frågar när nästa avsnitt kommer. Så. Ja. Vi har en dag. En trogen. Ja, precis. Lyssnare. Precis. Ja, så. Jag vet i alla fall att Ronny har lyssnat alla avsnitt hittills. Ja, okay. Ja. Och sen märkte jag här igår när jag skulle ringa och checka hur det blir med nyår. Ja, om det blir något på nyår. Snackade med Jonny. Visst är det balkong? Ja. Exakt. Balkongapan. Som klättrar upp där. Nej, men då ringde jag och checkade läget. Och då hade jag glömt bort att jag hade skickat en länk till han. Till som pilotavsnittet. Ja, du kan ju inte skicka mig bättre. Nej. Avsnitt 1. Nej. Jag bara, lyssna på det här. Om du gillar det så finns det fler. Och då känner han inte... Det blir bättre. Ja, exakt. Ja. Så, give or take. Men då känner han inte igen din röst. Och sa att det var du. Han bara, aha, okej, okay, just det. Och då sa han också att han har lyssnat de andra avsnitten. Och det jag då skulle komma fram till var att hans nästa fråga, det var att om vi hade spelat in det i studion. Och då menar han liksom USRs studio på universitetet. Ja, för han tyckte att ljudet var så bra. Och då sa jag att nej, det har vi inte. Vi spelade in den i grupprum på universitetet. Min källare. Källare. Vi har spelat in den. Ja, nu sitter vi i Jens vardagsrum. Exakt. Och då sa jag att det är bara för att det kostar att ligga på topp. Ja, för den här micken var ju inte gratis direkt. Nej. Den var inte här snordyr, men den är ju jävligt bra. Jag såg att den hade många streamers så på nätet eller nu på Twitch som använder exakt samma mic. Jag vet inte om den fick någon sån här. Den kanske är känd. Ja, någon sånt här, det här är the shit just nu. Det har en tendens till att bli så. Om du låter att vi äter och dricker lite så är det för att vi äter pepparkakor och dricker glögg. Just det. Det jag tänkte bara ut typ glögg. Kallar man det någonting? Det är advent. Årets första glögg för min del i alla fall. Jo, men jag tänker när man dricker glögg kallar man det inte någonting. Alltså jag tänker typ fika fast glugga. Lugna ner. Det känns som att vi borde ha något speciellt ord för när man dricker glögg och fika. Det är glöggkväll. Ja, okej, okay, ja. Ja, men jag tänker typ så här. Nej, det räcker så. Nej, när man ser bingolotto innan liksom jul, det är också något speciellt. Och det är ju liksom så här uppesitta kväll. Det är ju inte bara när man är bingolotto kväll. Så när man dricker glögg, då har man uppesitta glögg kväll. Nej, men bara någonting. Nu hade vi kunnat hitta att vi... Ja, men vad gör ni ikväll? Ja, men vi ska glugga hos Jens. Hade det varit fest hos Mange, glögg hos Jens, same. Ja, men hade det varit så jävla konstigt med tanke på att vi har ett eget ord för att äta bakelser och dricka kaffe. Fika. Ja, då hade vi lika väl kunnat ha ett eget ord för det. Och det betyder något på italienska tror jag, som är väldigt offensiv. Ja. Och nu kommer jag inte på vad det betyder, men det var väldigt roligt när jag märkte det. Ja, men det är väl det viktigaste. När direkt man kommer till Sverige så är det viktigaste för alla turister och allting att lära sig att man måste gå och ta en fika. Det är som, annars har man inte upplevt Sverige. Nej. Fika och Max. Det har inte mycket mer exotiskt här. Nej. Men ja, det är det vi gör just nu. Då är det väl bara, vad har hänt i veckan? Har det hänt något busigt i veckan? Har det hänt något busigt i veckan? Nej. Nej. Det enda jag tänker sen sist är väl att det var en idolfinal som ingen av oss kollade. Nej. Jag såg det först på söndag. Jag har inte alls sett det. Nej. Och det var så här, nej. Men tänk det här PlayStation Experience. Och sen den var ju. Ja, den var ju. När fan var den? Jag skrev upp en lista, men den hade jag på papper. Så att den hade jag inte i telefon. Så jag tänkte vissa grejer kom när man tog upp det här. Men
Ja, men det var ju under helgen, lördag och söndag. Ja, visst var det. Ja, nu är helgen. Jag såg inget, men jag såg bara liksom invigningen där. När de... Men du kollade hela presskonferensen? Ja, precis. Alltså det första som var... Ja, exakt. Sen själva eventet är inte så coolt. Nej, det kändes när folk står och spelar spelen. Ja, liksom. Det var nog intervjuer så här. Jag känner bara att så här, sitta och se en intervju med någon som inte kan engelska och så måste sitta någon och översätta det. Det blir som... Det blir väldigt det är svårt att få i längden. Ja, det var samma under själva liksom pressreleasen liksom när en någon som pratade, ja men jag vet inte nu, japanska eller kinesiska, och så står man jättetaggade över någonting, och så står det någon kille med handen i fickan med mikrofon och översätter det med ett väldigt monologt tonläge, så det är ingen happy business för han. Nej, det är svårt. Det är inga betoningar liksom på hans. Nej, som hans Street Fighter-gubben där. Ja, precis. Men det var bara överdrivet. Det kände jag bara... Nej, men han är alltid sådär. Ja, jag vet. Men jag ville bara... Jag fick lite kräksmak i munnen när det där var. Det kändes som att man bara... Men herregud. Street Fighter 5. Kräksmak i munnen. Ja, precis. Spelet så coolt ut. Men de kan ju hitta något coolare sätt som promoter på, kan jag känna. Ja. Bara mina åsikter, och känner att det var lite. Och du har inte heller gjort något i veckan? Nej. Eller det beror på. Vi har anmält oss till en Dota 2-turnering. Ska spelas i januari. Det blir spännande. Vi är ganska pepp i alla fall, några i laget i alla fall. Det ska bli intressant att se. Det blir som första så här seriösa Dota 2-turneringen. Jag vet inte. Jag kom på igår att vi vet inte om det är en liga eller om det är en turnering vi har anmält oss till, men det är någonting i alla fall. Och ert lag heter? Neo Ludism. Så det är ju teknikfientligt är det väl egentligen en religion. Var det det du snackade om i telefon? Ja, jag pratade med Jocke. Ja, precis. Alltså kunde det inte heta något värdigt namn? Vadå värdigt? Ja, men något coolt. Varför ska alla namnen... På lagen i Dota och hon och Lollo och allt de heter, så töntiga namn. Nej, men det var ju ganska coolt, tyckte jag. Nej, då hade ni kunnat heta typ Hellraiser Destroyer XXX Pojke 12. Vi hette likbleka soldater först. Ja, det var mycket, mycket bättre. Men det tyckte jag också. Men det låter som ett dåligt svenskt punkband. Ja, precis. Men det tyckte jag om. Men det var tydligen inte uppskattat hos... Du blev nedröstad. Ja, nej, ja, eller det var väl inte. Jag tyckte Neo Ludism var bättre, men det var coolt. Det viktigaste, var det du som kom på det namnet? Det var jag som kom på inriktningen, men jag kom aldrig på vad det hette. Jag kom bara ihåg att vad det handlade om. Och därför var det ett bra namn? Ja, det vet jag inte. Nej, varför det är bra namn, det är för att det är fyra stycken systemvetare och en dataspelsutvecklare som är med i laget. Så det blev väldigt passande att har ett anti-teknik och utvecklings... Drog du inte in med ett wildcard bara, vilket han kallar oss för Vidcast? Vidcast, nej. Ja, men... Det hade också varit bättre. Ja, det hade det varit. Det hade varit lite coolare, men nu gick det inte ut på att vara cool och mer, utan nu... Så ostiga namn som man kan ha. Ja, precis. Det får vara inte... Den där gränsen är svår mellan cheesy och inte cheesy på något sätt. Men det blir bra, det är det jag är pepp på. Jag är väldigt, väldigt, väldigt pepp på det, snarare sagt. Det ska bli för det så... Va? Ja, förutom det så har du inte gjort någonting. Jo, jag spelar en massa Dota. Men jag spelar Prison Architect faktiskt. Jag spelade det tidigare när det var i Early Alpha typ. Men nu har de släppt jättemycket uppdateringar till det. Som gjort ett helt spel. Mm. Jag måste säga att det är förbannat roligt. Förbannat roligt kan man ha för vad det kostar typ. Ja, det är ganska dyrt via Steam nu för tiden. Men jag tror jag betalade 5 euro för det eller något sånt där när jag köpte det. Och det tycker du är dyrt? Ja, men det kostar typ så här 25 euro nu på Steam när det blev. Och då tycker du att 5 euro i jämförelse är dyrt? Nej, men jag kom ju på att det är ju dyrt nu om någon ska köpa det, men jag köpte det billigt. Så om någon ska köpa det nu så då är det dyrt och inte riktigt värt de pengarna. Men hade man köpt det för samma pengar som jag köpte det för... För att du köpte det Early Access, det är en helt annan grej. Då är det alltid billigare. Ja, jag vet det. Men nu är det ju ett helt spel. Så ja, nu är det då kostar pengar. Det som ett helt spel. Ja, absolut. Ja. Fast det känns fortfarande som någon sorts alfa på något sätt. Men det är inte riktigt det. Eller det är inte det, men det känns som en alfa. Yes!
första bra spelet du har spelat på länge. Då är vi tillbaka. Jag som jag skulle hälla upp. Ja, det blir ingen mer glömt för dig. Nej. Du är för full. Exakt. Du kan inte bete dig bland folk. Nej. Men det som jag då tänkte ta upp. Man kan ju, jag hade skrivit ner lite här, men film överlag. Och mest då, först och främst, det här jävla Star Wars-hype-tåget som är så fruktansvärt less på. Vad, då hänger du inte med i det? Ja, jag har klivit av det. Har du klivit av det? Ja. Vi har en... Fan, just det. Ja, jag trodde vi hade köpt biljetter, men jag kom på att han som skulle boka dem, han bokade dem inte. Så det, jag vet inte, det har blivit att vi har bokat. Så. Nej, man kommer se dem på bio, men alltså, jag tycker det räcker med alla jävla reklamer. Men jag tycker inte jag har sett några reklam. Jag ser visserligen inte på tv, så, nej, så att, det kan vara det. Du har inte så mycket inflytande. Men jag har inte märkt att jag visserligen är blocker också på dator. Så. Ja. Jag undviker reklam i största bredd, men jag tycker inte jag har sett... Alltså, det man väl har sett har inte handlat om Star Wars i alla fall. Jag har sett mer groteska reklamer än Star Wars-reklamer. Ja, men nu var det inte det saken gällde. Nej. Men i alla fall, när jag läste på det. Det räcker bara att släpp filmen, alla kommer att gå och se den i alla fall. För att tydligen så av alla 1000 olika varianter av tv-reklamerna som går världen över, så givetvis de spoilar massa grejer. Ja, jag såg en japansk trailer faktiskt. Ja, då kan du inte prata om den, för jag kollar inte reklamerna, för jag vill inte få saker spoilade. Så alltid när jag går på tv så byter jag reklam. Samma sak som... Byter du reklam? Ja, för jag byter inte program för det, reklam överallt. Och så det var inte en felsägning. Men, och Batman vs Superman... trailer 2, den har inte heller vågat kollat. Nej, för där är grova saker som blir spoilade, jag har hört. Och det är tydligen samma kaliber som i här i somras innan Terminator Genesis, som jag kollade på bio, som faktiskt var mycket bättre än förväntat. Där i första trailern till den filmen så spoilar de hela twisten. Men det gjorde de ju i Jurassic World också. Då spoilar de faktiskt andra trailern. Då spoilar de ju liksom vad monstret var som gjorde skräcken i ön. I första var det ju bara så att det skakade och man fick aldrig se den, och varför har det ju lite småhypad. Så då, du såg inte T-Rexen som är med i Jurassic Park 1? Nej, men alltså i trailern. Jaha, ja. Jurassic World trailer. Första som släpptes, då var jag jäkligt hype efter den. Men andra, då var det så här, men jag har sett filmen nu. Jag kan lika väl. Ja, fast det är ingen som gick och kollade den på bio i alla fall, för det är en skitfilm. Ja, uppenbarligen, så det spelar ingen roll. Den är trea mest. Ja, men folk är dumma i huvudet. Ja, så är det bara. Uppenbarligen så har ju någon gått och sett. Ja, men det är en skitfilm, så ser ni inte. Ett litet falskt påstående. Kolla Jurassic Park 1 istället, för det finns inga fler. Ja. Ja. Nej, men den var inte så dålig som stöken får den att framstå, men den var inte så bra som... Som du får den att framstå. Nej, den får inte benämnas som bra, men den får inte... Den ska inte ha det... Chris Pratt kan inte rädda den filmen. Han är inte Star-Lord i alla filmer. Nej, även fast han drar skämt om och referenser till det, så kan han inte rädda den, nej. Men han är jävligt het som vanligt. Ja. Inte lika barbröstad i denna film som nej. I Guardians of Galaxies. Nej, det var han inte. Nej. Dåligt minus. Ja. Så men var det ju ingen stormare heller i, så att... Nej, just ingen svenska. Nej, så då känner jag lite grann att ska vi ha dinosaurier så ska vi fan ha svenska också, känner jag. Ja, svenska dinosaurier. Ja, precis. Ja. Och det jag menar då, att sluta spoilera filmer i trailers. Och då såg jag trailern i natt, som jag också länkade till dig. Hur man ska göra en trailer och få upp hype för filmen. Och det är ju då nya Turtles-filmen, Out of the Shadows som den heter. Ja, det var och bra. Liksom så gör man en trailer, med tanke på hur mycket skit den första filmen fick innan. Och sen gick på bio och sen efteråt, så att liksom, den är Transformers, så att säga, hela, fast, ja, men det var fast det. Turtles. Ja, precis. Transformers. Det var ju Turtles-robotar. Liksom. Ja, exakt. Alltså, Shredder är en Transformer i den filmen. Ja, men ja. Det är helt klart. Exakt, men... Och så nu Octopus Splinter liksom. Ja, exakt. Och nu då trailern till tvåan.
Där bara nailar de allting. Från att Turtles ser mer ut som Turtles. Ja. De har inte så här människorskikten. De ser inte ut som Shrek nå mer. Och den fysisk, du ser att Donatello är den smalaste till exempel. Och nu har alla fått på sig byxor eller shorts. Men vi vill inte se Turtle Junk tydligen. Han kanske har läst serietidningar nu. Han bara, ja. Efter första filmen så bara, ja, men vad har jag gjort fel? Ja just det, jag har inte läst tidningen. Jag har ju bara... Ja, de har ju bytt regissör faktiskt. Så det är inte helt fel ute. Han som gjorde den första filmen, han var inget Turtles-fan från första början. Utan han är mer eller mindre så gjorde han det för cashen. Ja, medan snubben då som har regisserat tvåan, han är ju typ 30. Ja, han är ändå... Och han har, exakt, kan vuxa upp mer och det märks. Och trailern börjar med att de bara mörk, grå, väldigt så här, gritty, typ Batman tänker man. Och sen ser man någon car chase och så ser man då att det är ninjer som jagar en bil och inte beväpnade män som är fotsoldaterna i första filmen. De nämns ju som The Foot Clan, men de är ju soldater med vapen. De kan inte se situationstecknarna du gör. Nej, men jag bara för åskådaren här inne. Så man ser att det är ninjer och så tänker man bara, okej, okay, ja, nice. Och sen då, när de börjar, de ska paja den där bilen och sådär. Och då kommer liksom Turtles då, och så börjar den här jävla tricky-låten. Tricky, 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 ja, och så vidare. Som är i SSX gamla... Exakt, ja, exakt. Kanske då någon ny remix, men det är den låten. Och så säger de bara, push the button, och så bara, which one? Och så trycker de på första bästa. Och så skjuter de den här nya... Den heter inte Turtle Van, nu är det en Turtle Truck. För den är mycket större och mer avancerad och sådär. Så det är inte den lilla fula Turtle Van som spoilas i slutet på första filmen. Utan då de är ny. Och då skjuter den då iväg Clark... vad heter det? Clark. Är det det man säger? Clark. Ja, Clark. Heter det Jens? Ja, ska ni drömma i det här? Men så här... Brunnslock. Brunnslock, ja. Exakt. Ja. Men då skjuter den iväg det. Och då... Jag har jag till, för jag bara, oh my god, det finns, jag har den här leksaken som kan skjuta såna här. Och från den liksom sekunden i trailern så bara går det helt så här full hardcore cartoony 80-tals serien Turtles fast live action. Så då blir Bebop och Rocksteady introducerade, indoor voice, och en ny Shredder blir introducerad utan hjälm då, men han kommer säkerligen ha en hjälm i filmen. Och sen får man säga Bebop Rocksteady sen när de är muterade. Och sen slåss de då mot Turtles. Och sen slutar hela trailern med att det är någon sån här vattenscen. Och så kommer Rocksteady med en jävla tank i något jävla vattenfall. Och så typ slutar trailern. I korta drag så är den så. Och då satt jag bara där och bara, oh my god. Hade de avslutat trailern med att Michelangelo hade sagt Cowabunga, då hade jag typ hoppat ut genom fönstret. Han bor i en källarvåning, så det hade varit ganska coolt om han hoppade ut genom fönstret. Exakt, jag har ett fönster jag kan klättra ut igenom. Precis, hade inte det sett lika coolt ut. Nej. Men så förhoppningsvis så är filmen bra. Det är rädd för att de visar upp allt det som är bra i filmen. Ja, det är ju en tendens, de har ju en tendens till att göra det. Men, ja. jag så men filmen får mig hypad. Jo, när jag var lite småhypad. Jag är inte så jättehypad över hela Turtles-grejen i sig. Utan det var verkligen... Och du är född? 92. Exakt. Men, han är från Kalix. Turtles kom aldrig dit. Nej, de har precis börjat sälja serietidningar där nu. Det är gott. Och jag har fått första spärren där nu. Men... Nej, men det är, alltså jag är uppvuxen med serietidningar, men just Turtles har jag inte vuxit upp med på något sätt. Så att det är, jag är väl hypad för filmen i sig liksom. Ja, ja. Inte som du som liksom har en leksak som du typ kommer sitta och leka med på bio. Ja, tyvärr så har jag nog inte kvar den, men jag hade en stor... Och du hade betalat mycket pengar för att köpa en, eller hur? En sån, ja. Ja, ja, det hade jag nog gjort. Precis. Ja, det är nästan alla mina leksaker var ju Turtles-leksaker när jag var liten. Precis, det är ju... Bara där har du skillnaden liksom. Ja. Men jag säger då som en... Det snabbare att komma upp till Arjeplog eller Arvidsjaur. Ja, Abisko. Abisko. Men nära nog. Något på A. Ja, exakt. Nej, men jag säger som Niklas, en polare som jag också länkade filmen till. Han bara, fuck Star Wars, jag måste ha den här filmen nu. Så jag känner en mer hype för nya Turtles-filmen än för nya Star Wars. Ja, det är ju... Och det är helt sjukt. Ja, det är helt sjukt.
Nej, det kommer ljud där. Ja, men det får vi bjuder på kastrulljud. Ja. För nu är det om 10 minuter. Vi klipper nu. Ja. Nu är vi igång. Ja. Ja, nu har vi fika ännu mer och äter en lustig bulle också. Med russin. Så jag är nöjd. Ja, jag har ätit en utan russin. Jag var tvungen att plocka bort dem. Ja. Och det var inte bara två russin, det var många som helst gömda. Jag stömer alltid på de som har på skolan lussebullarna, det är alltid två russin. En så här i varje sån där. Ja, men det är det det ska vara, the original. Nej, det ska vara russin överallt. Men då kan du ju käka russin med smak av lussekatt. Lussekattsrussin. Alltså, nej, för att lussebullar ska ha russin. Alltså, så är det bara. Jag fattar inte varför jag ska käka russin med lussebullarsmak. Det doesn't make any sense at all. Ja, fast lussebullar har ju inte russin. Då är det en lussekatt. Är det så? Ja. Det kanske är så. Ja, för det finns ju lussebullar. Det är ju sån bulle med lussesmak bara. Ja, men det tänker jag inte på. Så långt de på. Har ju inte russin. Jag är ingen bakverksexpert. Ja, jag tycker det är lite tråkigt. Jag äter typ kakor. Du hade inte plats i hela Sverige bakar. Nej, absolut inte. Det hade varit så här, kanelbullar ni bakar. Bara, nej, det är bla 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 bla. Mozzarella, det är choklad. Jag hade bara... Jag gör kanelbullar. Ja, kan inte göra kanelbullar och typ sockerkaka. Ja. I would be so happy then. Men, nej, jag tror typ att jag är världens tråkigaste människa och bjuder på fika. Jag kan nog säga att jag är det. Jag kan instämma att du är det. Mm. Inte för att du bjuder mig på fika. Nej. Precis. Jag brukar ta ut lite på fikadejter. Ja, jag brukar få köpa mitt egna fika. Ja. Så, då har jag rätt att välja det jag vill ha. Jaha. Men det är inte som att du brukar baka fika att du bjuder på. Nej, absolut inte. Då är det samma pest eller coolare. Det är ju samma sak. Ja, men jag brukar köpa fika. Då brukar jag väl köpa sånt där som jag inte riktigt äter i vanliga fall. Som jag tycker om själv. Det är bara för att jag tycker jag vet att andra. Bjud bort äckligt fika, det är en bra grej. Nej, men jag vet att alla andra tycker om det. Men jag tycker inte om det. Alltså det är som att jag kan ge bort en chokladkaka åt någon. Jag tycker inte om choklad. Men jag vet att folk tycker om choklad. Så därför ska jag kunna typ en så här alla din ask. Det är en bra grej vi bort med all dal. Julklapp som alla gör. Ja, men nu sämsta julklappen. Absolut, men det är den här att nej, jag stod på OK eller Statoil eller något sånt där den 23:e typ i natt på natten och kom på fan jag har glömt köpa julklappar åt den här, då köper du typ två alla din askar. Det är som att få en bukett rosor som luktar bensin, då vet man att då är det kärlek. Mycket omstånd. Ja, exakt. På vägen hem kom jag på att just det. Det var någonting. Men, ja. Har du någonting du ville prata om, Sörken? Någonting du ville lätta ditt hjärta? Nej. Inte du? Det här har väl inte hänt så jättemycket. Jag har gått igenom det mesta, känner jag. Mm. Det här blir en bra episod. Det blir bra. Mest dubbsnack. Nej, men vad säger vi om vad heter det då? Far Cry Primal? Nej. Primal. Det räcker med nej bara. Det räcker med nej? Ja. Men om någon annan än Ubisoft hade gjort det? Nej. Om någon annan nej. Hade börjat pilla det? Om det inte hade varit Ubisoft? Om det hade hetat något annat? Bara Primal? Nej. Utan att Ubisofts logg hade varit gömd i... Nej. I fodralet. Du såg det när du köpte. Alla spel Ubisoft, nej. Alla spelar Activision, nej. Alla spelar EA, nej. Per automatik. Sen finns det de undantagen som bekräftar regeln, men de är väldigt få. Ja, nu har vi det här snörspelet. Vad heter det? Jag kommer aldrig ihåg vad det heter. Snörspelet? Ja, men som Coldwood gör. Jens viftade på armen. Unraveled. Just det. Precis. Det är ju EA som är utgivare på det. Ja, men det är inte säkert att det är ett bra spel. Nej, det är sant. Ja. Det var så du menar. Ja. Men det är fortfarande ett stort nej direkt. Per automatik för att det är ett spel av EA, ja. Sen om det är bra så kan det vara ett av de få spelen som bekräftar regeln att ja, det kan komma bra spel från EA, men de är så fruktansvärt få. Mm. Ja, det är sant. Jag kan komma på ett bra exempel från Ubisoft.
Och det var ju bara för att de köpte rättigheterna till det spelet. Och det är ju South Park Stick of Truth. Ja. Som de är utgivare på. Men det spelet var ju mer eller mindre färdigt. Och så gav de bara ut det för att THQ som skulle ge ut det konkade. Ja, precis. Ja, så de hade ju ingen direkt inverkan på det spelet. Gud, det har man, man har som förvrängt det när man har spelat det. Man har som intalat sig själv att det inte är Ubisoft. Exakt. Däremot så tror jag att det andra spelet de håller på med som heter... Fractal Butthole. Ja, jag menar sådär. Ja. Nordlake i alla fall. Exakt, som du inte förstod. Som var det absolut roligaste. Men... där har vi haft saker att säga till om. Och därför säger jag att det spelet kommer vara sämre. Av den anledningen. För det är inte samma utvecklare. Det är inte Obsidian som gör det. Utan det är Ubisofts interna. Någon av deras interna utvecklingsstudios. Ja. Nej, jag är väl mer skeptisk till att det går att bygga ett till spel på den idén, tror jag. Inte att det spelar. Det finns ju hur många skitspel som helst med South Park. Så det är inte omöjligt. Ja, men hur många bra finns det? Det finns ett FPS-spelet till 64. Mm. Ja, det är till PC, ja. Men... Jo, men det kommer till de flesta. Det fanns också till PlayStation 1, vet jag. Ja, jo, men det var bra. Och sen fanns det också typ deras go-kart-spel som är fruktansvärt dåligt. South Park Rally tror jag hette. Och sen fanns det Chef's Love Shack, som var typ Jeopardy med Chef. Som var lite roligt, bara det Chef sa spelet sög. Och sen finns det ju en massa nedlagsbara dåliga spel till Xbox Live Arcade och så vidare. Så att det finns ju hur många dåliga South Park-spel som helst. Ja, just det. Men det finns två bra. Och då är det Stick of Truth och det första som bara heter South Park, som heter FPS. FPS-spelare. Ja. Just när de delar kalkonerna. Vart man då kan kissa på snöbollarna, ja, så att de blir gula. Och då tar det mer skada. Ja, just det. Och de där röda bollarna som studsar kommer jag ihåg. Ja. Och det kommer jag ihåg, man kunde valla dem mot allting. Ja, precis. Och då kalkonerna kucklade som tusen. Det vill säga. Jag kommer ihåg att det var en frekvens där, eller sekvens där det är extremt mycket kalkoner. Och så ska man kasta röda bollar som typ studsar. Just det, när man ska ut från stan. Ja, precis. Det är någon berg och det är, ja, det är bara börja kackla som fan. Exakt, överallt. Ja. Ja, men det spelet är bra. Ja, det borde vara en remake. Ja, jag vet inte om det är bra nu, men det var bra då. Ja, jag har inte spelat på länge. Jag tvivlar på att det är bra nu. Det kan ju vara nostalgiglasögonen som sitter för hårt. Absolut. Det men av alla som modernare South Park-spel, nu är det situationstecken igen, då är det enda som är bra, då är det Stick of Truth. Ja, jo. Men jag är väldigt kluven på det nya faktiskt. Ja. Men det är Ubisoft, så nej. Ja, precis. Det är... Gud, Ubisoft, vad fan. Ja. Ja. Men jag tror... Livet har hårt. Ja. Faktiskt så måste jag säga att Far Cry Primal ser lite småbusigt ut. Det kan jag inte förneka. Det ser ut som Far Cry 4 fast i dåtiden. Fast det är... Ja. Det är exakt det. Du slåss med sabeltandade tigrar och sånt där. Ja. Du har inga moderna vapen och sånt. Nej, men precis. Det är väl kul att de tog någon sorts... Och om man då vill spela ett sånt spel fast bra... Då spelar man... Ark. Nej, jag sa ett bra spel. Som inte finns ute än. Det heter Wild. Ja, men du snackar om Primal och det finns inte heller ute. Nej. Så att vill man då spela ett spel som verkar bra... då spelar man... Vad heter han? Michel Ancel. Han är också fransos. Det är skapan bakom Rayman. Ja, och Rayman 1 och 2. Så ja. Han kan ju bra spel. Och även den gömda... superspelet Beyond Good and Evil som ingen har spelat. Det är väldigt bra, det har han också gjort. Men han skapade en ny independent spelstudio. Han jobbar ju på Ubisoft själv. Så han jobbar fortfarande kvar över det där, men så skapar han en egen spelstudio vart han får göra om spelen som han själv vill. Och hans första spel heter bara Wild. Och vid första anblick när jag såg Far Cry Primal, då är det bara att okej, här gjorde Ubisoft sin egen variant av Wild, fast mycket, mycket sämre. För hans variant är inte FPS, det är tredje person. Och det är mer så här, spirituellt och bara crazy. Så den trailern borde du kolla upp, för det ser helt, jag bara amazeballs ut. Och det är också PS4 exklusivt, vad jag vet. Ja. Det borde komma någon gång nästa år. Fräsigt. Ja. Ja, nej men jag...
Jag är tyvärr så torsk på Ubisoft så att jag på något sätt ser fram emot spelen. Trots att jag vet att de kommer bli skit, men... Ja. Tyvärr så är det. Jag sa det om Watch Dogs. Du köpte det, du spelade. Absolut. Jag sa det om Far Cry 4. Det köpte jag inte. Nej, men du har spelat det. Absolut, jag lovar mig. Exakt. Och det sög. Det ligger här också. Ja. Ja, men det är... Jag kommer köpa det. Ja. Tyvärr. Ja, och det kommer suga. Ja. Nu tar vi kaffe på det. Just det.